Du gjorde premiär idag på Let's Dance. Vad var det du såg idag egentligen? Ja, jag såg två unga människor dansa helt fantastiskt. Och charma oss. Och jag tycker jag såg fyra unga. Det är liksom Kalle och Sigrid som också dansar med Anton och Molly. Det var helt fantastiskt att se hur de... Jag är helt chockad att de kan leverera på det här viset. Det är otroligt. Om du ska beskriva din dotters insats, hur låter det då? Ja, kan man vara stoltare, mamma? Nej, men det är en utveckling som är galen. Jag skulle inte i min vildaste fantasi så trodde jag någonsin att jag skulle se detta som jag såg ikväll. Vad har hon fått den här dansgenen ifrån då? Ja, vem tror du när jag... Kolli Natli. Nej då. Min syster ringde till mig och sa, vad konstigt, sa hon, att det är ju ingen i vår familj som kan dansa. Då blev jag ganska förnärmad. Jag tänkte, jag dansar så mycket i filmen. Nej, men min farmor var balettdansös. Det är nog det hon har, det är där det kommer ifrån.